Vi är vid Välganui uppe i Röjden. Huset de rev som det var så mycket aktivitet i, så bordskivor flög, stekpannor flög. Tulltjänsteman och lärare beslutade att riva detta gamla ställe som ligger ute i skogen uppe i Bograngen. Nu pratade vi med en släkting, en avlägsen släkting som hade anknytning till detta ställe. Så vi får se om vi kan få en pratstund när vi går hem sen med han. Det vore intressant. Nu börjar den andra lysa. Vi kände av energier faktiskt när vi stod där vid grunden som är kvar efter detta torpet. Det kändes faktiskt, det bland de första gångerna som man kände att jag känner att det är, ja, inte ondska så, men lite tungt, lite tryck, lite yrsel faktiskt. Både Oliver och jag kände av det. Där Alex står nu. Det var tidigare. Nu slog den att rörde sig. Ja, den är alldeles för långt bort för att du ska... Ja, vi har ställt in den på en meter. Paraskopen gav utslag förut på stigen här. I riktning på stigen. Nej, det har varit... De hade varsin mjölkko här. Så de skulle klara sig. Oj, utslag direkt. Fick du utslag direkt? Ja, direkt. Det var här vid stigen ni fick utslag. Ja, det var länge ni fick utslag. Ja, det har du. Har härligt, härligt. Härligt klara utslag. Nej, men fortsätter. Stå kvar. Bra. Han går, han står där. Kan du ställa dig precis bredvid Alex så att hela mätaren lyser rött? Det har hänt någon gång.
Periskopen tar statiskt. Gör han. Han indikerade när han stod på stigen och så indikerade han att det var någon som gick förbi på rätt sida av stigen också. Mm. Tidigare, men det fick vi inte med. Ja, det var den här stigen innan. Ja, fast länge ner. Paraskop 360 heter den som han sveper med. Nu kommer även att köra den portabla connecten sen. Ni kan ta lite av min energi om ni inte orkar gå fram. Kan ni gärna gå fram till mätarna så ser vi att ni är, vi känner att ni är här. Det gör vi. Men det är väldigt roligt att få bekräftat. Vi ska prova på stigen ner sen. Den bredvid här. Ja, det kan jag precis för även här för att de gick på stigarna förr. De naturliga vägarna.
Ja, vi sveper med connecten. Då ser vi om vi får någonting på den. Gå gärna fram till Olivia. Ser vi på den här skärmen. Den är ingen farlig. Eller gå fram till någon av de andra mätarna. Väldigt starkt här. Ja, för det var ju väldigt kraftiga utslag där. Ja. Kom gärna fram till oss och se vi er. Kan ni ställa er bredvid Alex och Olivia? Får vi få någon energi att ställa sig bredvid dem? Ni kan ta lite av min energi om ni inte orkar. Så ställ er gärna bredvid Alex och Olivia. Ni behöver inte, men det vore trevligt att få med er på bild. Ungefär som ett kort som det var förr. Ni får er en chans till. Ställ er bredvid Olivia och Alex. Eller du som är här. Kör lite zoom. Rekorder för EVP. Så jag frågar, har vi någon här? Jag säger gärna ert namn. Har vi Henrik här? Hur det knakar i skogen. Har vi Marit här? Säg ditt namn. Har vi Britta här? Vad heter du som förde sånt
väsen är som kastade grejer kring dig. Vill du säga ditt namn? Vad heter du? Eller har vi någon annan här med oss? Får gärna ta lite energi från mig. Om ni inte orkar. Det knakar otroligt mycket i skogen där borta, hör jag. Vem är det som är där?